Jag är Anna-Maria von Schatz och det museet så det har egentligen funnits i mitt liv sedan jag var liten. Så att det har funnits med i min barndom. Så var det nog kanske en lång paus här då och av olika orsaker. Men kanske då främst skulle jag säga på 70-talet när min mor då blev intendent under ett par år så kom hon att intressera sig för Hilda Olsson och sa den här Hilda Olsson, hon har nog haft ett spännande liv. Och det började egentligen på det sättet att jag hittade en bok som det var ingenting skrivet på pärmen. Jag tänkte oj vad bra. Den här boken blir perfekt för våra barnbarn att skriva ner sina första historier och rita. Men sen när jag öppnade den här boken så hade Josef Herler skrivit rum för rum om museet för hand. Och där hittade jag en sida där det stod om Hilda Olsson. Där han beskriver att Hilda Olsson var en konstnärinna från Nykarleby och att hon hade då fått arbete på en mönsterfabrik i London. Och bland annat så hade hon då kopierat Murillos altartavla och skänkt den sedan till den andra sjömanskyrkan i London. Och så skriver han också vidare att han hade också varit med på en sån här forskningsresa med Alexander von Nordman då till Turkiet och Krim. Men när jag läste det här så blev jag alldeles, jag trodde nästan att hjärtat skulle stanna för att wow, oj, det här måste vi nog undersöka närmare. Hilda Olsson var den yngsta av familjen Olssons barn och hon föddes i den här gården. Fadern var ju sjökapten och hade 1828 köpt den här gården. Och han var egentligen norrman och hade kommit till Gamla Karleby över någon gång på hösten och fartyget låg där då på redden under vintern. Och då blev han bekant med en ung dam där och egentligen var det så att han hade blivit bekant med hennes bror först. Det brukar ju gå till på det sättet att en man blir bekant med en bror och sen så kanske brodern har en söt syster och så kanske man blir introducerad i familjen och så blev det väl så där som det sa klick kanske där då mellan det där Hildas mamma och den här pappan då Olsen som han hette först. Här bodde Hilda och hon var ju yngst så hon hade många äldre syskon och hon hade också en syster Sofia som var i samma ålder som Zacharias Topelius så de umgicks och var på de här danserna och hade sina träffar som de hade ungdomarna på den tiden. Och ibland fick Hilda också det där följa med på någon av de här träffarna med stora syster. Och på det här sättet så kom familjen Olsson som var inflyttade i Nykarleby bekanta med Topelius och tydligen var det väldigt goda vänner där. Hilda var ju som intresserad av att rita och den tavla som finns här så står det mitt rum och det är nog en liten miniatyr. Det är 2 fönster och det är det rummet som vi sitter i nu som är Hildas rum, som vi har också inrett som Hildas rum. Som vi kanske tidigare nämnde så behövde man ju inte internet för att få reda på vad man skulle studera utan det var ganska enkelt. Man gick över vägen till Kuddnäs och så kunde Zacharias Topelius berätta om en kurs som hade startat i Helsingfors. Det var den där finska konstföreningens ritskola. Och då har ju Topelius där sekreterare och grundade medlem och Hilda sökte in och då var det hon från 1856 till 58 i Helsingfors i ritskolan. Och det nämnde jag ju också att hon fick då andra pris i den dukattävlingen. Och på det här sättet kom att fara då ut på den här resan med Alexander von Nordman. I huvudsak så livnärde hon sig i Helsingfors och hon hade väldigt många sådana här, om man kan kalla det för sådana här snuttjobb idag,
tillfälliga arbeten, för hon hade ju ingen man som försörjde henne. Som man på den tiden så var det ju att flickorna skulle ju uppfostras till att de skulle bli duktiga hustrur och så för att de skulle kunna bli försörjda av en rik man, hoppades ju pappan i huset. Men Hilda kämpade på. Hon hade liksom en sån här, ett väldigt, liksom ska vi säga, bra säkert att hon ville ta sig fram på egen hand. Hon hade översättningsarbeten och då tänkte jag, men hur var det möjligt? Jo, hon hade 2 saker i sin ryggsäck, om man kan säga det så. För det första var hon konstnärligt begåvad. För det andra hade hon lärt sig engelska hemma i familjen när pappan var sjökapten och de hade tydligen använt mycket engelska i familjen. Så hon kunde göra översättningsarbeten från engelska tidningar till Helsingfors tidningar. Det var ett jobb som hon gjorde. Så gjorde renskrivningsarbeten på magistraten. Och sen gjorde hon de här spelen som vi kommer återkomma lite senare till. Men det här med att hon gjorde renskrivningsarbeten på magistraten så gjorde att hon äntligen fick så småningom ett ordinarie arbete. Och det var då 63 ungefär. Och då jobbade hon. Hon började som 63 som renskrivare och 67 fick hon ett ordinarie arbete. Och det behöll hon kanske till 73. Och just när hon hade kanske kommit på lite grön kvist där och visste att nu har jag ett arbete och så här. Så då var det så att brodern Oskar som var sjökapten hade då köpt Kuddnes och de hade sålt den här gården där hon var född. Och mamman då mamma Olsson flyttade med sonen till Kuddnes och hon hade blivit svårt sjuk. Och då kallar brodern det där Hilda att komma och sköta sin gamla sjuka mamma. Och när mamman dog 1877 så då flyttade hon tillbaka till Helsingfors och hade fått på något sätt då reda på att det fanns en ledig tjänst som mönsterriterska i London. Och då hade det sista breven 1915 så beskriver hon också att nu är det liksom första världskriget brutit ut, att det var ganska liksom hemskt där och dåligt med mat och så vidare i London. Att det påverkar ju förstås också London med världskriget. Och så mycket mera vet vi inte när hon inte beskriver annat när brevet slutar alltid. Tack för era brev, Gud välsigne er. Spelet visar ju faktiskt att hon hade, jag skulle säga att hon var ganska allmänbildad. På det sättet att hon hade, när hon gjorde spelen så var det liksom, handlade om någon slags, ska vi säga, folkbildning. Och i synnerhet den där lustfärd till Avasaxa så den startar i Nyland i Helsingfors och så går man då västra sidan av Finland och besöker olika orter till Avasaxa och så kommer man sen östra sidan tillbaka och kommer till samma punkt. Och så att och hon beskriver väldigt bra de här orterna, det som är det centrala. Så att hon levde, jag skulle säga att det var lite sådär som man talar om den topelianska andan. Att det skulle alltid vara någon liksom lärdom i det som Topelius berättelse var det ju alltid en lärdom om någonting. Att den som nu det där uppför sig illa så det där blir straffad och så vidare och kan bli straffad och hur man ska bete sig. Och här var det frågan om en folkbildning. Tydligen var hon en person som var intresserad av sin miljö. Eftersom hon så i detalj har skrivit om de här olika orterna. Hon var intresserad av, var det kanske någonting det där med sjömansblodet, det här. Att hon var intresserad av olika länder, orter, vad fanns där, lite äventyr. Kanske det var någonting sånt, kan man eventuellt spekulera. Då kan man fundera, varför var det där Avasaxa nu så spännande? Men det var ju verkligen ett resmål. Avasaxa, för där var ju midnattssolen. Jag menar, man förstår ju att där går solen aldrig ner. Så jag tycker att det var väldigt väl valt mål. Spel är någonting som fascinerar barn.
Och vuxna också, jag menar alla sånt. Men också barn tycker om att spela. Det är väl det där tävlingsmomentet lite, tror jag också. Och sen är det här att alla kan ju vara med i ett sånt här brädspel liksom då. Att man behöver inte kunna så mycket, bara man kan följa med och flytta sin tärning och ge ut 1 eller 2 mark. Och så gäller det ju lite att räkna också, det är lite pedagogiskt tycker jag det här att räkna och kunna läsa och vad stod det där i reglerna. Det var också det där enkla hur man levde i olika kulturer i Finland. Att det var samer hon tog upp och sen också att hon var öppen för olika kulturer. Det märker att hon vävde in i det här spelet olika kulturer. Och det var intressant. Men det hade kanske att göra med hennes miljö. Hon hade vuxit upp i en sjömansfamilj där pappan hade kommit hem från sina resor och berättat vad han hade upplevt under resorna. Och då hade han ju också tagit med sig nya intryck till familjen. När vi hade den här utställningen 2012 och fick fram liksom ny information om henne, att det som hon hade målat den altartavlan i London och så hade vi de här spindlarna och sen när vi ändå de här spelen kom till här som det senaste av hennes produktion, så tycker jag nog att det har tillfört väldigt mycket museet. För vi har ju fått något nytt. Att Hilda som då var född 1832 och det där 190 år sedan, hon föddes i år. Så att vi har fortfarande hittat någonting som hon har producerat som egentligen är ganska aktuellt. Att någonting som man idag kan liksom då ha nöje av. Jag tycker att man kunde säga att det är synd att hon var lite för tidig som kvinnlig konstnär. Skulle hon ha varit lite senare så skulle hon ha varit en Skärfbäck och då skulle vi inte haft råd att ha de här tavlorna på väggen.